Jag heter Ella och det här är min första YouTube-kanal. Mitt mål är att 10 fler här. Då kommer det en överraskning. Och så skriver ni vad ni heter och efternamn och postnummer, så kommer det på posten. Det här är min första video som jag tänkte göra. Fast jag tänkte att man laddar ner den, men jag tror jag kommer på det. Och i min video kommer jag kanske ha någon spela Minecraft. Nu är jag hemma själv och sjuk. Så. Och det första jag tänkte göra är att visa vi har 3 maskotar. Här är de. Vänta. Och Bambulo. Vad är det då? Hej. Vänta. Ja. Okej. Så. Och jag är ju ledare. Jag filmar på min iPad, men jag tror att jag filmar på min mobil sen också. Hur jag ser ut. Usch. Sen ser jag mer sjuk. Väldigt sjuk, så ser det ut så här. Fullt hår på. Jag tänkte berätta om en familj. Jag har en mamma, pappa, lilla syster. Nej, vi börjar om. Bryt. Hej, jag ska berätta om min familj. Jag har en mamma, en pappa, en lillebror på 5 år och en stora syster på 22 år. Och så är det en hund också. Så det är Sacco. Han är på dagis nu. Men till så. Jättekolig. Den här får inte vara för lång och inte för bra. Så om den blir bra kanske jag inte kan ladda ner den. Så. Jag försöker ladda ner den. Jag återkommer om jag kan. Hej då.